Agnes Kvarfort, du är en av 42 som har chans att bli årets Lucia i Jönköping. Och du genomförde precis ditt sångprov i uttagningen. Hur kändes det? Det kändes kul. Väldigt spännande att se hur det här kommer att gå. Hur kommer det sig egentligen att du är här idag? Ja, det började med att jag fick ett brev hem i brevlådan som var till mig. Och det stod att det var från JP. Och i själva brevet så stod det ju att jag skulle komma hit och träffa dem och att de ville veta lite mer om mig. Men det visade sig sen att det var min mormor som hade anmält mig till det här. Skulle du vilja bli årets Lucia då? Ja, det har varit jättekul att få representera något så jättebra som att Emma Lions. Det känns bra. Den här uttagningsproceduren är ny för i år. De som är anmälda får genomföra sångprov och till slut så väljer en jury vem som ska bli Lucia. Och det här för att undvika att det ska bli någon slags skönhetstävling. Vad tycker du om det nya upplägget? Jag tycker att det är bra att de försöker förändra det här. För det är ju lätt att köpa röster och mycket skitsnack kan det ju bli. Och jag tycker att det är bra att de får en egen uppfattning om vad det är för personer som ska vara med egentligen. Så jag tror att det blir nog ett bra koncept.